Harder spelar mot Minde. Var är bollen? Minde ligger still och så kommer bollen i mål! Marianne Gajhede Knudsen stöter in 2-1 för Linköping på tilläggstid. I lyftningen, eller insticket av Harder mot Minde, så ligger bollen kvar i straffområdet och Gajhede är den som är allra först. Bara placerar in den med en bred sida och Linköping har vänt. 0-1 till 2-1 på 4 minuter. Minde har krampkänning. Kan hon någonstans förstå så mycket som hon har löpt. Marianne Gajhede Knudsen med sitt första mål för säsongen.